Det är första finalen och man börjar känna sig hemma i de här köken. Det har varit jättekul hela dagen. Tillagat först och fått vila och sen så får den hård påstekning så man får den här härliga ytan. Det ser ju väldigt fina ut i färgerna när vi tittar på dem. Vinnaren av Gastronomiska Akademins medalj i guld. Thomas Sjögren. Grattis, det är riktigt bra. Fantastiskt bra. Vincent. Vincent. Ditt år som årets kock, det börjar nu.